Hej, Susanne heter jag och jag jobbar med skogen i skolan. Och jag svarar gärna på alla frågor som handlar om skogen, om djuren och växterna som bor i den, hur träden funkar. Men jag svarar också på frågor om hur människorna som jobbar i skogen och maskinerna som är där, hur det fungerar. Och också hur vägen ser ut från skogen ut till sågverken och massafabrikerna. Så varmt välkommen med dina frågor så ska jag svara på dem. Må så gott!